heter Ville och nu äter jag mat. Det här är min lilla miljö. Jag har en träkoja, massa tunnlar och lite annat. Och det här är så gott! Jag kan sitta och äta här jättelänge. Jag undrar varför det alldeles tar slut det här. Varför tar det aldrig slut? Nu börjar jag bli mätt. Nu går jag in i tunneln, men jag vill ha mer sån här. Nu försvann den, så nu tvättar jag mig. Gud, jag får inte tvätta mig. Nu kan jag gå igenom tunneln. Åh, det här är så cool. Och bara gå runt och leka hela tiden. Men vad är det här? Varför filmar man i mig? Nej, om det inte blir filmad. Vad ska ni göra med det här? Lägg upp på YouTube, eller? Men ge mig maten. Ge mig maten. Ge mig hjärtan åt. Ge mig maten. Lägg ner den. Nej, ge mig maten. Ha, nu skiter jag i det här. Jag vill ut. Hej. Nu kan jag vara uppe i trakorten.